Jobbar du på byggavtalet, på ackord eller annan typ av prestationslön? Många medlemmar som har fått sin lön och lönespecifikation för maj månad hör av sig om att de saknar löneökningen på 8,48 kronor för timmarna de arbetat i maj. Du behöver inte vara orolig att du inte kommer få ta del av löneökningen. Den kommer först när avstämningen görs på arbetsplatsen. Alla som arbetar på ackord eller annan typ av prestationslön får en preliminär förskottslön enligt gällande utbetalningsnivå. Lönen justeras sen när en avstämning av arbetet görs. Det sker normalt var tredje månad. Har du ytterligare frågor? Kontakta Byggnads medlemscenter. Vi finns till för dig som medlem.